tjejerna. Vi hälsar Erika och Filippa er så välkomna upp på scen som ska dansa. Från 1B och stora syster Rehan från 4C som kommer också och har skrivit en låt som heter Kanalsundskolan. Välkommen upp på scen! Thank you.
att sjunga och dansa. En stor applåd ger vi dem. Thank you.
musik och diskodans som framförs av Maja i 2A och Moa och Adna i 4C. Välkomna på scenen!